koyma beni. Bir tane bu var. Bra, kom igen. Jag spelar min boll. Oh my god. Mister, jag får två missar ju den. Nu var jag med lite på banan igen. Bra. Jag lämnar dem här. Och så kaxiga nyss. Var inte det? Jävlar. Fan, jag är på den bålen så räddade han den för mig förra gången. Första skott. Träffar dubbelt och hamnar där. Jag har svart inget slutspelare bara för det. Aj. Det händer igen att vi torskar, eller?
väl ändå matchen nu så blir det igen, blir det oavgjort. Det var någonting. Med pivart. Nej, jag är... Svårt att se det på den här... den här bilen. Ja, den. Det är mål. Åh, helvete vad nära det var. Det gjorde värsta målet. Jag får lite feeling med bilen alltså. Jag har bytt målgrej också. Det var upp för. Kan man få mycket pengar till det här? Det är bra. Det ska vi behöva ha för att det går att fungera. Får mina grejer lite. Däffan. Ändå. Kommer in här och dominerar. Det stod 1-1. Ja, det studsade konstigt. Jävla nära va. Det var roligt. Jag har varit MVP. Jag kom in sist av alla. Vänta boost. Då kan flyga ner. Okay. Oh, vilket jävla mål. Nej, det var inget mål. Ja, jag börjar lära mig fan. Vad som händer. Konstigt, visst skulle jag göra det. Jag är inte med på den dock.
Oh my god. I detta läge, just nu i det här läget, så känns det som att jag behöver inte titta på vart bilen är. Jag vet vart det är bilen. För de här tänker. Det är bra. Det är som jag får. Åh, så vacker mål på det. Åh, kulan. Har alla den här ringklockan, eller är det bara vissa som har den? Ja, vad har vi? Det blir det varje gång vi är med. Den tvärstopp vart det på den här bollen. Boll och bollen var tvärstopp på den här. Jag har läckat stött vart på den här. En bålchejs på hög nivå. Det är att man har limited boost. Okej, vad händer? Fan, jag var inte med på skallen heller. Åh, så studsar den inte. Vad ska jag veta det? Den studsar den inte. Det är bara en tur. Antagligen studsar den inte tack vare att... det känns som att den liksom... kör liksom. Det är det som är mest otänkbart. Ah, vi hade det här. Vänta. Vilken är det?
Nu har de allting. Nu har de allt. Får jag inte vara registrerad va? Ja, vad har jag då? Jag har ju noll på allt. Jag har sagt att jag har hittat någon typ av känsla. Nu går ju skit.